Jag tänkte att vi ska bege oss från högskolans värld till mer kanske basal grundskolekunskap nu. Med att börja med lite geografi om Botkyrka kommun. Vi har långväga gäster, det är inte alla som vet var vi finns. Södertörn ligger vi på här i Stockholm och har ett gäng olika stadsdelar. Vi har norra delen där vi har miljonprogram bestående av Alby, Fittja, Hallunda och Norsborg. Vi har Tumba, Tullinge i mitten och sen kommer vi på Grödingelandet där vi har landsbygd. Och jag tror att jag har ett av de få kontor i Stockholm som har kossor utanför fönstret. Men det har jag för att vi har Delaval som är en av våra stora arbetsgivare. De provmjölkar sina kossor där ute. Vi har mer än 100 olika språk som pratas och vi är en väldigt ung befolkning. Och många som bor i lägenheter, hyresrätter. Vi blickar bakåt. Nu kommer från att gå till geografi så ska vi köra lite historia. Vi ska inte gå ner till antikens värld, även om jag tror att vi skulle kunna det egentligen. För jag tror inte att det här är nya problem som vi står inför, utan de har nog funnits i alla tider. Utan vi går tillbaka till 2009. Då brinner det en natt fler bilar i vår kommun än det gör under ett genomsnittligt år. För det brinner ett 80-tal bilar varje år i vår kommun. Men den här natten var det extremt. Polisen gör sig då redo för en rätt kraftig insats dagen därpå med rätt tuffa tag och kravaller. Men det finns en polis som kommer göra stor skillnad där som har jobbat i Botkyrka. Och han får möjligheten att prata med sina kollegor inför den här insatsen. Och han håller ett brandtal. Om man nu kan hålla sådana kanske inför när vi pratar om bränder. Men den förändrar faktiskt synen på Botkyrka för väldigt många. Han säger bland annat att det kanske är vår framtida statsminister vi ska möta. Vi kanske inte ska gå in med de här tuffare tagen. Och polisen är otroligt modig och ändrar sin taktik. Väljer bort att gå in med den här hårda insatsen utan går in mjukare. Och med en mängd civilpoliser som gör en mängd grip också. Man tar upprorsmakarna. Och naturligtvis har båda taktikerna fungerat. Men den här som man nu valde, den här lite mjukare modellen, den la grunden för att vi ska kunna jobba vidare med de här frågorna. För det var det vi fick börja göra nu. Och då startade vi vår lilla Botkyrka-modell. Ett samarbete mellan räddningstjänst, polis och kommun. Och för att undvika den här konfrontationen som många söker när de tänder eld på saker så försöker vi undvika den här blåljuscirkusen. Man har en annan ingång och försöker vara proaktiva istället för reaktiva. Man ser inte bara brandkår när det brinner i Botkyrka, man ser dem på fritidsgården också när det inte brinner. Och vi plockar ihop det med säkerhet och trygghet i ett paket hos oss i Botkyrka. Media var på där 2009 och skrev faktiskt om det här också en positiv artikel kring de här fenomenen som man hade sett. Och såg och gjorde faktiskt en rätt bra artikel med att samverkan och vad problematiken egentligen var. Vi arbetar med högskolan också. 2009 så arbetade vi med Stockholms universitet. Tog fram en rapport som ligger på vår hemsida. Och det handlar om samhällets, en hållbar samhällsutveckling. Hur vi ska hantera det här för att få det. Man gör en jämförelse mellan olika delar i Sverige. Bra Botkyrka än. Kommer fram till den här våren. Det brinner naturligtvis bilar. Även i Fittja. Och inom ett dygn även i Hallunda och Norsborg. Och det är inte bara det här som är problemet utan också högerextrema krafter vädjar morgonluft och kommer ut för att söka konfrontation. Så det här varar ju rätt många dagar. Det är krigsrubriker i tidningarna men med mycket fokus på händelserna i Husby. Vi mobiliserar de goda krafterna redan morgonen därpå. Det kommer Beijer att prata mer om sen. Hur vi gör det. Men de är igång och snabba på fötterna och sen uthålliga i flera dygn. Eller nästan fortfarande skulle jag vilja säga.
media kommer ut och ska göra reportage. De vill se brända bilar och elände och katastrof. När de dyker upp i Fittja så möts de av alla åttondeklassare i Fittjaskolan som är ute och städar sitt Fittja. De sopar glas, de tar bort stenar, de gör massa saker. Så de reportage vi får se i tidningen, det är faktiskt de positiva bilderna. När folk tar ansvar för sitt område där man bor. Och att man inte tycker det är okej att det brinner bilar. Och Hallona Norsborg, som blir bland de mest utsatta för de här bränderna, håller en rätt låg profil. Polisen gör även här en mängd gripanden. Och pressansvarig är själv med ute. Hon bor i området och är med och nattvandrar och allting. Och hjälper på sig till att sprida de positiva nyheterna om det som är bra. Så vi inte glömmer det i allt det här. På en strategisk nivå så gör vi ju risk- och sårbarhetsanalyser i kommunen. Och för tredje året så har vi nu genomfört här. Och vi tittar då på beroenden och på risker och allt sånt där. Och där ser vi sociala risker som en av de större på flera av våra förvaltningar. Och måste därför hantera den. Men också hitta sambanden, kommunikationen, ledningen för det hela. Både internt och externt. Och tack för att vi har gjort de här analyserna så kan vi i de här akuta faserna ganska snabbt mobilisera oss. Och trycka på de här startknapparna som bland annat Beiron kommer att komma in på. För samverkan, det är det som vi bygger väldigt mycket på. Räddningstjänst, polis, kommun. Tillsammans har vi ett gäng resurser. Var och en för sig. Kanske vi kan göra skillnad, men tillsammans kan vi få stora saker att hända. Och vi har mycket resurser. Beiron kommer att presentera, vi kommer att få träffa några av dem. Och vi pratade om bevakning förut. Aktörer i området står längst här. Kubsec, det är vårt bevakningsbolag. De är välkomna överallt. För de är kända i området. Det är bekanta ansikten. Det är bekanta ansikten. Man har fikat på fritidsgården. Man har umgåtts. De kommer inte bara när det händer saker. Vi har också utökat vår bevakning. Så att det är inte bara nattetid längre. Utan det är även dagtid. Så att man är på skolan och käkar lunch. Man är på biblioteket där det kan bli lite stökigt ibland. Man är närvarande. Och en positiv och bra vuxen person. Eller personer, de är många. Och hur mobiliserar vi då våra enheter, Beiron? Ja, det är ju så, precis som man har berättat från Göteborg och från andra ställen. Det är inte första. Jo, jag sökte säga då att Botkyrka har ju precis som många andra kommuner som Göteborg här berättar, Göteborgs stad. Vi har ju tyvärr en vana att vara igång så att säga och mobilisera. Så det är inget nytt område att göra. Så att ur den aspekten så gör vi det ganska snabbt och får till en ganska bred mobilisering fort. Och det här är en modell till exempel hur vi kör i Fittja. Det är ett annat system, kanske man jobbar i Norsborg. Men det är mängder med nätverk som jag sitter på. Jag har alltså uppdraget då att samordna och driva på och ta tag i de bitarna som inte fungerar när det är krislägen. Eller när vi går upp i sånt här särskilt läge då. Och vi hade ju det här i 8 dygn. Vi har aldrig haft det förut i Botkyrka, vi har haft det i 2-3 dygn. Som det här exemplet 2009 då. Och då måste man också bara fundera, det är inte medvetet tänkt jag kommer säga alltihopa, utan det blev ganska smart på slutet. Men till exempel, hur ska vi hålla de här, orka få alla de här resurserna håll över tid? Hur är det dag 7, dag 6, dag 4 och så där? Man kan inte kicka igång alltihopa. Så att jag valde lite strategier där under de här tiderna. Men sammanfattningsvis kan man ju säga att Botkyrka har ungefär som jag tror man gör i Göteborg. Vi har det här ständiga pratet ute, den här dialogen. Det heter massa vackra ord, men alla aktörer, oavsett om man sitter på förvaltningar eller man sitter som politiker, är ständigt ute och pratar. Och är det som Lena Maria sa, väktarbilarna ute och pratar, polisen ute. Vi bygger små möten överallt. Det funkar inte med digitala bara informationer. Man måste möta människor jättemycket i många sammanhang. Och det gör att har vi de här kontakterna, så kan vi ganska fort trygga upp och lugna ner. Sen är vi väldigt breda. Vi plockar in ständigt nya aktörer. Som jag kommer nämna lite om då så att säga. Så att den där bilden säger inte jag så mycket om. Och det här är ju också gamla strukturer då. Som vi har jobbat med. Så att det här, det som är ganska smart är ju det att vi har väldigt mycket egentligen ordinarie arbete året. Ja, inte alltid året runt, men vissa perioder under året. Så har vi en slags mobilisering. Vi har till exempel
jag säger ingenting om strategin och den centrala strukturen, för det tog Lena Maria då, men vi har ju den här områdesgruppsarbetet. Vi har inte tagit bort det i Botkyrka, det här lokala arbetet som vi har i Fittja, Hallunda, Tulling och så där. Där en områdesgrupp finns och sen finns det en nätverksgrupp som jobbar med barn och ungdom. Och där finns ju räddningstjänst, polis och sociala aktörer med. Och där sitter ju en spelare som jag jobbar mycket nära som kallas för områdesutvecklarna. Och i sådana här kriser så samkör vi väldigt mycket i många olika frågor. Och det gör det ganska på ett sätt lite lättare, för allting drivs inte centralt utan drivs väldigt mycket ihop med områdesarbete då. Sen vill jag säga om polisen, räddningstjänsten och socialförvaltningen. Jag har aldrig sett en sån mobilisering förut, måste jag säga. Jag är otroligt imponerad av det arbetet som har gjort. Det har gjorts förut också. Men socialtjänsten exempelvis, de fortsätter, förutom med 8 dygn, så fortsatte de ytterligare en vecka till och mobilisera upp hela sin förvaltning. Inte bara de som är inom förebyggande arbete. De plockar in chefer som jobbar med helt andra frågor. Som kanske har jobbat med det för 30 år. Som mina gamla kollegor, jag kom från SOS då, jobbat där i, jag vågade säga hur länge jag jobbat där, men i många år då tidigare. Och då fick man möta dem där, var ute och fältade på nätterna. Ganska, för jag var själv också ute väldigt mycket operativt på kvällarna och nätterna. Och det var lite nytt, det ingår inte i mitt uppdrag heller. Men i sådana här lägen så är det ganska häftigt, tycker jag, att det är så många tjänstemän som liksom tränger sig utanför sin egen roll. Och efter kanske 1 eller 2 dagar så börjar man förstå att man kanske måste tänka utanför sin egen box. Men man kan inte räkna med att det funkar på en gång. Så har man den, ska jag gå med den synen i min tjänst, så skulle man ju hitta svarta Peter överallt. Utan man får gå liksom på folk ganska ordentligt ibland. Sen så brukar det rulla. Sen har vi också en planering för, som är mer en främjande planering. Alltså där vi prioriterar, alltså att vi har mycket aktiviteter, speciella helger och lov och framförallt sommaren då. Och det har vi en struktur sedan 5 år tillbaka. Och nu till sommaren, och då söker man olika, kan söka lite pengar och sånt där. Men det söker vi också samordna och driva så att man, det är fullt med aktivitet från föreningsliv, från fritidsgårdar och mycket andra aktörer. Och samtidigt jobbar vi med att de här ungdomarna får ett område sen befintliga ska kunna göra aktiviteter Tumba tvärs om. Att man får träffa ungdomar och personalen som jobbar får träffa personal från hela kommunen. Eller man kanske åker till Sätra och träffar Bredäng. Alltså vi söker liksom lösa upp våra områden som man inte helt bara gör sina grejer i sitt eget område. Då, så. Sen är det av ett annat nätverk som kan låta lite löjligt kanske, för det är inte så stor fråga, men det är en viktig fråga med klotter och skadegörelse, men det är den svåraste frågan rent logistiskt tycker jag och samordna. Därför hur får man med sig de här stora drakarna, Vattenfall, SL, bussbolag, Banverket, väktarbolagen på SL tillsammans med bostadsföretag och många andra? Jo, det var ju tack vare Hudding och Botkyrka gick ihop på Tips från Haninge för många år sedan, 5 år sedan tror jag det var. Där vi började bygga upp ett samarbete kring det här. Det tog 2 år att bygga upp det, sen har vi kört det tror jag 4 år. Och det nätverket har jag plockat in i mina strukturer idag. Så i den centrala samordning som jag sitter på när jag jobbar med de tuffa frågorna, där vi går igenom trygghetsfrågorna på kollektivtrafiken eller vi jobbar med bränder, vi jobbar med hur det ser ut i områdena. Det sitter, vi har en jättestor extern grupp ihop med kommunen. Så det är inte bara polisen och räddningstjänsten, det är inte bara, men vi har många andra aktörer som... Så när vi har problem så säger vi samtidigt, vad kan vi alla bidra med på olika sätt? Och det blir mycket större kraft, man är många fler aktörer än det bara 2 spelare. Och samma tänker förstås kring civilsamhället då. Där har vi ju Sveriges största grannsamverkan. Vi är ju, når ju alltså hyresrätterna, vi är inne i alla de här områdena. Vi har alltså 70% anslutning i Botkyrka. Och där ligger logistiken ligger på mig då ihop med polisen då. Och jag kan alltså mobilisera 430 kontaktombud och 48 grannstödjare som jag kan använda då. Förutom det andra här då. Och sen har vi sen varje, som något 1,5 år tillbaka, varje måndag på eftermiddagen samlar ihop all slags statistik som vi har. Från det som har hänt från polisväktare och alla möjliga system. Och sen skickar jag ut det till en stor grupp. Vad som hänt under helgen och sånt där. Och så folk vet om ganska mycket hur läget ser ut i Botkyrka. Så det är inget nytt när det så smäller till. För man kan ju säga att vissa perioder har vi en incident var 10:e dag. Som på något sätt jag går in eller området själv går in och jobbar med. Men de nya framgångsfaktorerna då, nu får ni inga berättelser för det hinner inte att dra alltså hur vi gör, utan det är mera pang, pang, pang på här.
Men vi hade ju en krisstab, en krisbered som gick in då, som gjorde att det var ett ännu tydligare uppdraget då. Och där kanske vi måste titta på våra papper, att de hänger med när vi förändrar vårt sätt att jobba. Jag tror att vi är bättre på det operativa, vi är transparenta, går in i varandras arbete, men våra papper hänger inte alltid med. Annars brukar jag tvärsa om att det står jättemycket riktlinjer och policy och sånt där, men det operativa fungerar inte. Så vi liksom jobbar från andra hållet. Sen har vi bostadsföretag. Sen det svåraste jobbet, det var ju det här att få bort alla, tyckte jag, fram till helgen. Det var att jobba med alla de här frågorna som har med brända stenar som låg. Hur man hämtar stenar på olika byggplatser. Hur fick vi stopp på det? Hur fick vi brända bilarna bort? Och så där. Ni som jobbar med de här frågorna vet att det är olika entreprenörer som äger olika delar. Centrumägare, det är inte kommunens grej. Och sen har de sina och allt det där. Men till helgen hade jag fått ordning på det där. Så att då gick samhällsbyggnadsförvaltningen in och blev någon slags general för hela det här trycket. Och det gjorde ju då att det kändes himla bra. Nu kan jag inte få det där fortsätta länge, för nu är det ordinarie verksamhet igen. Men vi har hittat ännu bättre rutiner idag tack vare det här. Och bostadsföretagen till exempel har ju rent och snyggt. Och centrumägare jobbar så. Och SL, allt vad vi har då. Och även bostadsrättsföreningar jobbar vi med. Och alla andra, att det ska vara rent och snyggt. Så vi har aldrig haft det som städad sommar. Lena Maria här har ju sett till att skolorna, förskolorna, alla med pallboxarna funkar, container låst, allt det där. Så att inte man tänder på så mycket. Vi hade alltså 35-36 brända bilar eller containerbränder de här 8 dagarna plus 9 upplopp. Så det är lite att ta i, så att säga. Sen jobbar vi, det finns mycket roligheter kring det här, hur vi jobbar fram de här berättelserna. För det är ju ett arbete innan det blev den här goda berättelsen. Men det hoppar jag över, det får ni vara nyfikna på bara. Sen hände det så här då att vi har, sen 1,5 år har det pågått ett arbete som en demokratiutvecklare håller i kommunen ihop med vårt interkulturella råd. Det är 31 trosamfund som samverkar, och en av frågorna man hade börjat prata om och gjort en gång, de var ute och nattvandrat till Valborg ute i norra Botkyrka. Det gänget satt jag fart på då, tillsammans med en områdesutvecklare och presschefen och den som är ansvarig för hela det här nätverket. Så när vi började så har kanske nattvandringen i Norsborg brukar vara 10-12 personer. De är 60 personer idag. I Tumba hade vi en liten grupp på 4-5 som inte ens var ute när det var oroligt. Men där har vi 14 nya idag som har kommit in. Och så det här har vi, och de känner ju på massa olika sätt att de är med idag i arbetet på ett annat sätt ihop med kommunen. Och de har liksom samma status på något sätt. När vi jobbade fram det här då, så när vi bad till exempel att när man tackar, eller när man det här med briefing och debriefing, alltså när, för trosamfunden är ju, kan göra jättemycket med att prata, precis som bostadsföretagen fick ett upprop väldigt tidigt där jag tryckte på att de måste ut och prata med alla hyresgästerna och ge en bra information, för jag skrev informationsbrev 2 gånger per dag, och så de visste ungefär hur läget ser ut och kunde berätta en massa saker, och samtidigt ska man trygga upp på olika sätt. Sen gjorde också moskén, gjorde den, de hindiska grupperna gjorde, Svenska kyrkan, frikyrkorna. Och det här stora volymen av samtal liksom gick till de som har de här relationerna i vardagen. Sen har socialtjänsten sina, sen har vi också en grannstödsbil som rullar, som jag sa förut. De tar ju också ansvar för alla de som råkar ut för brända bilar också, förutom bostadsbrott. De åker alltså på tembesök och briefar också. Så där jobbar vi också fram då. Och vi styr, det är gammal styrning sedan flera år tillbaka, men jag tillåter inte, eller försöker styra så mycket det går, att de inte bildar egna nattvandrargrupper, de här stora trosamfunden då, utan de måste gå in i de här svaga lokala nattvandrargrupperna utifrån ett interkulturellt perspektiv, att det är allas barn, inte bara sina egna barn då. Så det var väl de bitar. Här är ett exempel bara på några. När vi lägger det här lov- och helgplaneringen till exempel, när vi lägger upp ett tänk, så har vi en styrgrupp och ett beredningsgrupp, och sen har vi mängder med folk som är hjältarna som gör jobbet. Fritidsledare, sosfältare och föräldrar. Så vi har ett tänk varje år som vi jobbar med det här. Och på samma sätt, samma bild har vi när vi jobbar med klotterarbete, när vi jobbar med massa andra frågor då. Så att, och det samordnas på olika sätt då. Så att i Tumba exempelvis, när vi fick det här nazistupproret då, som smalt till då, där är vi mycket svaga när det gäller civilsamhället. I norra är vi väldigt duktiga på att mobilisera fort. Men då hade jag ju grannsamverkan kunnat jobba med grannstöd. Och sen drog jag in trosamfunden så att de jobbade fram de mer svenska strukturerna på kyrkor och gick in där. Och
nu har vi fått igång en verksamhet i Tumba som vi inte hade förut. Så att det var någon annan som sa att ta vara på när det är kris. Vi tar vara på max. Varenda gång vi har en kris så växer vi. Att vi jobbar bara strategiskt på att när det är samma när man jobbar med grannsamverkan. När det är ett inbrott, då får vi med den föreningen, området i grannsamverkan. Det är så det är. Ju mer problem, ju större möjligheter är det. Det är den strategin vi jobbar utifrån. Så att säga. Sen är det bara ett exempel, en sista bild här, att jag har den här samordningen. Jag märker, jag håller på att jobba mycket med företagsbyarna nu och bostadsföretag, för där har vi inte informationen just nu med hur det ser ut när det gäller skadegörelse, utan de fixar sina grejer utan att polisanmäla, och jag vill ha in den informationen också, annars får man inte hela bilden i kommunen. Så mängder med berättelser kommer in, och när vi kör ut det här som Lena Maria pratade om, det med goda berättelser, så vill jag ha in fotografier på nattvandrargrupper, att det ska okej, att det får publiceras, en liten berättelse skickad till presschefen. Så mycket av det här media som har stått, när man har skrivit om andra områden, så har det varit bilder från Botkyrka som har varit med. För att vi har ju sett till att media har fått mängder med berättelser. Och vi sa ju väldigt tidigt, första dagen eller andra dagen, att man måste bli kompis med media. Media är ingen fiende, men då måste man vara smart och sen måste man leverera berättelser. Och gör hela Stockholm och hela Sverige där, så skapar man ju trygghet. För vi är dåliga, jobbar vi dåligt med mediebiten och släpper fram på de här brända bilarna, då skapar vi den här otryggheten. Vi måste vara väldigt smarta, gäller strategiskt på den biten också. Så att säga. Sen kan man ju tycka, nog, kort, jag hinner väl slänga på en mening där. Alltså, vi jobbar ju mycket efterarbete här generellt, hur vi jobbar på olika sätt. Då. Nu har vi inte satt igång något nu, då, men när vi har olika så har vi ju ständigt är det skottlossningar och sånt. Och i ett område så jobbar vi med de bostadsrättsföreningar, eller boföreningarna och SOS, polis och alla andra aktörer. Och vi erbjuder det stöd vi kan erbjuda. Men vi har också märkt att många pratar med hellre kanske med en bovärd eller fritidsledare, med någon som man känner från SOS. Man pratar inte alltid med de experterna som är utbildade och sånt där, för man har ingen relation med dem. Därför måste vi ibland tänka lite mer, tror jag, på att vi måste utbilda de människorna som har kontakterna med människorna som man vågar gå till. Och det här med POSOM är inte alltid så här uppbyggt för förorten. Det är mer uppbyggt för villaområdena, tror jag. Men sen är det mycket sådana här manifestationer som pågår. Men en grej jag vill säga också, det är ju att vi kanske får ta lite försiktigt med att använda ungdomar i alla sammanhang. Det var någon som nämnde unga vuxna eller unga män. För att det är det handlar om. Stora merparten, det är unga, det är vuxna. Vi ska inte diskriminera tonåringar mer, tycker jag. Vi gör det vända en. Och sen tror jag, som tjänstemän är vi väldigt dåliga också på, vi är lika dåliga som politiken, att prata bara utanförskottssegregation. Det folk som bor i de här områdena vill höra, det här med förbrödringen, försystringen, det här vad vi kan göra, hjälpas åt. Vi måste sprida det, ge den energin tillbaka till de som bor i områdena. Inte bara peka på segregation i varenda mening vi pratar om. De är urförbannade på oss tjänstemän och politiker och forskare som bara pratar så, som inte har varit i förorten kanske. Vi måste liksom lära oss, alltså hitta energin. Och ge den lite mer, tycker jag. Låt politiken sköta den andra diskussionen och forskarna kanske. Ibland tycker jag, och mina kollegor. Och mig själv också, jag har varit lika dålig på det där också. Då. Sen har vi då, ska vi gå över här och snurra på, över till Lugna gatan här. Då. Och det har ju varit ett fantastiskt arbete i Fittja i många år. Och de har ju varit de som gjorde tillsammans med en områdesutvecklare och turkisk förening. Det var de som gjorde att vi kickade igång en väldigt snabbt och väldigt stor nattvandrarförening. För jag fick nej för 5 år sedan från skolförvaltningen om att bygga nattvandring kring skolorna. Det var inte deras uppdrag. Då fick jag börja bygga med civilsamhället istället. Det var inte förrän nu när det var kris som skolan hos oss sa att då var det okej att mobilisera skolan. Utan vi har fått, våra strukturer är mycket mer, logistiken har uppbyggt mycket mer Botkyrka kring civilsamhället än kring skolan exempelvis när det gäller många sådana här frågor. Men skolan är ju en jätteviktig aktör, så den skulle jag gärna vilja ha med mycket mer. Då. Så, då ska vi se här då. Passar jag tillbaka? Mm. Välkomna. Tackar, tackar. Lämna till dig. Vi är tillbaka. Ja, du får nästan ha arbete då. Ja. Vi har frivilligorganisationerna stod det, och då tänker jag ibland på bilkorister och annat. Och nu har vi andra som vi kallar för frivilliga, de goda krafterna skulle vi kanske kalla det istället, bland annat Lugna gatan. Här ser vi Jaffa Selchuk när han delar ut diplom till juniorerna i Fittja. Delaktighet, ungar som får vara med. Fittja i spis startade för 4 år sedan när vi hade haft en, som jag pratade om oron förra gången, när vi hade haft en mängd skjutningar, så fick man faktiskt nog.
ungdomarna själva ville göra en manifestation för att visa en annan bild av Fittja. Och det blev Fittja i spis. Och nu i våras var det fjärde gången. Det är hur kul som helst. Det är alla möjliga aktörer på plats. Artister ställer upp gratis. Alla goda krafter är samlade. Polisen är där, brandkåren, alla. Det är otroligt häftigt. Och det är bara en liten bild. Och nu kunde jag tänka liksom, trycket som är där inne. Media är också med och tycker det här är bra. Och vad är det som är så bra med evenemang som Fittja i spis? Det vill jag höra med Fryshuset. Vad ser ni i det här då? Ja, som sagt, mitt namn är Ayu Ajayi och jag tidigare, innan jag började jobba med Fryshuset, så jobbade jag själv som musiker och hade mycket kontakt med olika artister runt om i Stockholm då. Och en av de artisterna är faktiskt han som vi ser i mitten här, Petter, och är en person som påverkar väldigt mycket människor där också. Och det var en koppling, som en av de två kopplingar som jag fick till det här Fittja i spis då. Och i och med att jag jobbade med Fryshuset och Lugna gatan och fick en chans att jobba med Botkyrka kommun som köpte in Lugna gatan, så blev jag tillfrågad utav en kille som heter Magnus Nylund som jobbade på Fittja Pulsen och är en fritidsgård. Och då ställde han den frågan till mig. Känner du några artister som du kan dra in som kan vara förebilder till de här ungdomarna? Och som Lena Maria sa här innan, så var det ju liksom en orsak till varför Fittja i spis startade. Så det var ju på grund av de här skjutningarna och oroligheter som hade hänt i Fittja. Så då fick jag den rollen att ringa upp lite artister. Jag snackade med Petter här som jättegärna kom in och ville göra en förändring då. Så han kom förbi, och tanken med att han kunde komma är ju på grund av, och många andra här också, är på grund av att han är en idol som folk ser upp till. Och som jag tidigare sa, så har jag själv jobbat med musik sedan 1999. Då jag själv slog igenom med en låt som heter Betongdjungelboken, som kanske några känner till om ni kanske har ungdomar eller barn som har in i hiphopbranschen där. Men i alla fall, så vi har hållit en stadig kontakt, jag och Petter. Så han valde att komma in till Fittja i spis. Och jag sa till honom att det här är en välgörenhetsgrej, vilket inte är, alltså vi får inte betalt för att göra den. Och då valde han att komma in tillsammans med Selçuk då, satte vi, och Magnus Nylund, satte vi oss ner, diskuterade med Petter, och så sa vi då att ja, det har hänt en massa oroligheter i Fittja, och nu så behöver vi idoler som kan komma in och påverka det här och på det sättet kunna nå ut till de här ungdomarna som vissa utav dem ser upp till kriminalitet och våld och sådär. Så då vill vi bryta den där det tankesättet då, så att säga. Så han kom in i alla fall och han sa yes, vi kör på. Så vi fick den chansen att kunna liksom ta in de här artisterna. Och samtidigt som Selçuk var i byggnaden också, så rörde han sig även ganska mycket utanför byggnaden. Och kollade och såg till liksom att ungdomar som kom in höll sig på plats, så att säga. Och det som är liksom tanken som jag tyckte var bra med Fittja i spis, det var ju det att ungdomar fick chans att sammankoppla med social, räddningstjänst, övriga aktörer, tjänstemän och sådär. Och kunna knyta kontakter och se att vi alla tog en ställning emot våld och kriminalitet, vilket skickar positiva signaler till dessa ungdomar. Ja, det vill jag kan tillägga. Jag tror att vi är en av få kommuner där våra väktare har varit åkt skidor en dag med ungarna i området. Mm. Och det är rätt skönt, då är man plötsligt alla lika klantiga i backen, om vi säger så. Ja. Samarbetet med övriga aktörer, hur funkar det? Vi har ju jättebra samarbete med alla i Fittja där vi jobbar. Vi sitter i de här nätverksgrupperna där det sitter skolan, socialtjänst, polisen och fritidsgårdarna. I de här grupperna så finns det även en pott med pengar som man kan söka för att göra samarbetsaktiviteterna.
Och där, då gör vi det tillsammans med socialtjänsten, med skolan, där polisen också deltar ibland i de här aktiviteterna. Och det förstärker ju samarbetet mellan oss. Sen har vi har jättebra samarbete med våra lokala poliser och socialtjänsten och polisen. De kan komma och träffa våra ungdomsgrupper. De kan även... Funkar inte den här? Telefon. Aha. Ja. Plats i korgen. Stå stilla. Socialtjänsten och polisen kommer ju ofta träffa våra ungdomsgrupper då, och utbilda dem, föreläser för dem. Och så. Jag är glapp i. Håll den i handen. Ja, funkar den nu? Den. Nej, du får nu prata högt. Ja, jag får bättre. Och sen, jag kan ju ta ett exempel till exempel. Vi är mycket ute bland ungdomarna och vi känner... Vi hör ju bland ungdomarna ifall det finns något missnöje. Nej, vi tar den här istället. Ja, funkar den här bättre då? Ja. Så. Så hör vi att det finns kanske bland ungdomarna att man är arg på ett polisingripande eller något liknande. Då kan vi ta upp det med våra lokala poliser och tillsammans med dem så kan vi ha en dialog med de här ungdomarna. Och det brukar ha ett lugnande effekt. Jag kan ta ett exempel som när Södertäljerånet hände till exempel i början av året här. Då var det en gärningsman som blev skjuten och avled senare. Då, och den personen, han bodde i Fittja och han hade stor bekantskapskrets, stor släkt och mycket vänner i Fittja. Och där, och eftersom han hade så mycket vänner, då blev det ett missnöje mot... Eller, man tyckte att polisen kanske kunde ha agerat annorlunda då, istället för att ha skjutit han på huvudet. Kanske kunde man ha skjutit han någon annanstans. Var det mycket snack bland ungdomarna. Och där kunde polisen vara ute, träffa våra ungdomsgrupper, diskutera där. Ungdomarna berättade hur de kände. Polisen berättade om händelsen, sen svarade man på deras frågor. Då. Och det gjorde man. Man gjorde det på fritidsgårdarna, man gjorde det ute i centrum i området med ungdomarna hela tiden. Och där kunde vi... Tack vare det lokala polisen gjorde, där kunde vi undvika att det kunde varit ett upplopp istället. Då. Ni hade också ett uppdrag, när det var så här het, när det här nazistgängerna kom till Storheten Tumba. Mm. 60-100 stycken som de ville liksom rädda förorten genom att spöa upp människor i förorten. Och det var väldigt mycket folk och de jagade socialarbetare, fritidsgården och mycket annat. Och då kunde vi också, förutom vanliga mobiliseringar vi gör, alltså vi plockade bort nattvandrar om vi hade om dem, men så kunde Lugna Gatan sedan jobba väldigt mycket några dagar med att trygga tillsammans med socialförvaltning, polis och andra aktörer. Men då kändes det, vi jobbar lite utanför boxen där också när det är krislägen, om man säger, även om ert uppdrag är fittiga. Ja, vi har ju mycket samarbete med alla, men lokala polisen är för oss en av de viktigaste. Innan 2007 när vi inte hade poliskontor i Fittja till exempel, då hade vi ingen samarbete alls med polisen. Enda numret vi hade då, det var ju 112. Och nu har vi jättebra samarbete med dem. Men tyvärr så har ju en del slutat nu i lokala poliskontoret och gått vidare till andra tjänster. Och jättegärna, jag ser att närpolischefen sitter där, jättegärna om du tillsätter dem. Tjänsterna direkt. Vi ser vikten av dem. Känn ingen press, Anki. Känn ingen press. Ja. Ni har varit på plats i 10 år i Botkyrka. Vad gör er så uthålliga? Jag kan väl säga det. Närkontakten med ungdomarna. Så att man lär känna ungdomar och det blir lite grann som en familj. Som sagt, vi i Lugna Gatan, vi jobbar ju mycket med juniorverksamhet. Vilket... Jag kan förklara lite kort. Det är en grupp som vi har där vi utbildar juniorer och till att själva vandra i sitt område och förebygga trygghet, så att säga. Förebygga kriminalitet och skapa trygghet i området. Och då är vi 17 stycken ungdomar som vi har utbildat där. Och dessa ungdomar är ju ungdomar som man ser växa genom åren, så att säga. Och det är väl det som jag tycker har fått oss att stanna i alla fall. Ja. Mm. Ja, för min del är att jag bor i området och uppväxt där, så man känner ett ansvar till området. Så för min del är det.